Ja. Ja, där ligger folk och bränner sig. Det var förr i tiden man lärde. Jag kan inte ligga på stranden bara och bränna mig. Inte? Nej, det är inte mycket jag ligger nu. Nej, jag kan köra ner, men jag vill, lite stund sen vill jag sätta mig i skogen. Ja, det var ju men förr solade jag som fan. Ja, det vet jag. Ja.